Du lyssnar på berättelsen om Tuggberit och Werner. En berättelse om två vänner som har varandra men inga andra. För känsliga lyssnare vill vi varna, Tuggberit och Werner kanske använder ovårdat språk, gör saker som ingen annan gör. Välkommen om du törs till julkatastrof med Tuggberit och Werner. Tuggberit och Werner sitter vid köksbordet och dricker dagens första smördegskopp. Vad ska jag göra idag, Tuggberit? Idag är en annan dag än igår, så idag är det annandagsfria. Annandagsfrien blir inte förrän på annandagen. Ja, men det var ju det jag sa. Idag är en annan dag. Du gör som du vill, som alltid. Tuggberit gick iväg till stressbyrån för att titta på alla kläder som var på rea. Nej, men vilken fin blus du var då! Tuggberit höll upp blusen och tittade för att kolla in priset. Men vilket bra pris! 3500! Det är ju som vi hittar i Janssons frestelse! Tuggberit fortsatte att kolla in alla kläder och andra varor på stressbyrån. Hon hittade även ett vackert stövelskaft som hon stod och beundrade. Det här kommer passa perfekt under min hals! Tuggberit strosade runt och hittade både det ena och det tredje. I kassakön stod hon och var så nöjd med sig själv som hade hittat så mycket på den här rean. Expediten i kassan slog in saken och sa: Det blir 75 191 kronor! Tuggberit tog upp alla sina låtsaspengar och betalade glatt för sina fynd. Tuggberit kom hem och visade sina fynd för Werner. Vad köpte du åt mig? Är du dum i hela huvudet? På annandagsfria köper man bara till sig själv. Det visste jag inte. Ja då, det är mycket du inte vet som jag redan vet bättre. Tack och hej.